Hej. Onsdag förmiddag. Packat och klart. Nu börjar man känna sig taggad och nu är det bara kul att komma iväg på resan. Första etappen Jönköping, där vi ska träffa Jonas Olsson. Så stannar vi där över natten och så kör vi sista biten på torsdag morgon då. Och vi har... Ja, vi har fått låna en bil av Volkswagen Södertälje. Riktigt fin. Ni ser. Fyrhjulsdriven. Snyggt. Väldigt snyggt ekipage. Så ja. Ja. Men... jag åker härifrån hemifrån i 2. Hämtar upp Joel från jobbet. Han är laddad. Det ska bli skitkul att träffa er andra där. Hoppas ni kommer fram och pratar. Så det här blir en rolig helg och det kommer det bli. Fiske och kamratskap, det är det som jag värdesätter mest. Självklart tävling också. Det är roligt. Ja. Vad är det mer då? Jo, jag monterar ju fast en superwinch. Har maskerat den lite här så det inte ska komma grus och sånt när vi trailar långt. Har den här lådan. Som jag köpte på Jula. Kan rekommendera för er som vill ha elvinch till båten. Köpte fästen från TK. Jag kör ju min TK-trailer. Köpte de här fästena. Här. Bara med såna un som man spänner fast under. Väldigt smidigt. Och jag har trailat några gånger med elvinschen och ja. Det är inget måste, men väldigt smidigt när man är själv ute och trailar. Och då använder jag mig också av den här. En talon bak här har vi till, för när man trailar ut båten så är det väldigt smidigt. Då trycker man bara ner den här med fjärrkontrollen, kan man lugnt haka lös vajern eller repet då. Och då kan man åka ut, sätta fast båten, traila upp bilen ensam då, väldigt smidigt. Går ju på andra sätt, men jag tycker det är... Som talon är ju till... Det är en bra... Det är inte bara för att ankra upp när det är grunt och så, utan förtöjning. Man kan använda det till många olika saker. Så det är en... Har man råd och tycker att... Man fiskar man på 3 meter och grundar det då. Så är det väldigt smidigt. Bara trycka fast den här. Dunk. Jag kan visa lite grann för er som inte vet riktigt hur den sån här funkar. Jag kan köra ner den här. Slår den här ner på botten. Och håller i båten då. Väldigt smidigt. Och det är som en teleskop, den går ner 3,6 meter. Till det så har jag köpt en tiltanordning. Den här är ganska hög, den här som ni ser. Ska man under broar och så. Eller i en carport som är låg, till exempel som min. Då trycker man bara på den här. Så fäller man ner talonfästet då. Ja, kommer filma lite grann när vi reser. Som sagt, det här är bara en... liten miniblogg. Så ni får mina tankar och idéer kring tävling och fiske. Ska även intervjua Joel och Jonas vad de tycker och tänker. Vi är inte likadana än, men jag är ju... Vill gärna ha koll på allting innan och det är svårt när man åker ut till ett nytt ställe. Men nu börjar jag bli taggad och vi syns i Karlskrona. Hej!